Hur långa är sidorna x och y? Det här är sträckan x och det här är sträckan y. Hur långa är de då? Jo, börja titta på x. Vi vet att härifrån till hit är det 5. Det ser vi i figuren. Och så ser vi att härifrån till hit är det 8. Då måste ju x vara lika med 8 minus 5. Alltså 3. Gör vi likadant på y så ser vi att härifrån till hit är det 1. Och hela sidan är 5. Då måste ju y vara lika med 5 minus 1. Alltså 4. Här är ett annat exempel. Långa sidan är 12. Men därifrån till dit är 10. Det betyder att x måste ju alltså vara 12 minus 10, alltså 2. Tittar vi på y, hela den sidan är 8, men därifrån till dit är 4. Det betyder att y måste vara lika med 8 minus 4, alltså lika med 4.